Idag är vi ute i skogen. Jag och Susanna firar våran ettårsdag idag. Så vi är ute och firar med och plockar kantareller. Har vi hittat lite grann. Jättefina. Så det får bli något gott. Massa goda blåbär. Det är fullt. Så här har de gjort på vårat svampställe. Känner inte igen oss längre och det är svårt att lokalisera sig. Så vi får helt enkelt hitta ett nytt svampställe. Det kommer ta några år innan det går att orientera sig här igen. Här spelade jag fotboll när jag var liten också. Så jag har gått i de här skogarna sedan jag var liten, så jag förstör dem bara.